Det regnar ute. Vi har ingen skidom på åken. Jag har gjort 50 minuter nu typ. Jag ska på 2 timmar. Vi ska köra utan stavar. Men... ja. Skulle komma till 10:09. Till Göteborg som är tåget. Men det var... kraftigt försenat över en timme. Och anledningen till att det är främsta anledningen är... gå på Lillebors masterpresentation på Chalmers. Men det hanns inte med då. Istället blir det skidom. Jag våndades faktiskt ganska mycket här igår kväll. Jag hade beslutsångest så jag skulle lägga upp dem. Jag skulle hinna träna två pass. Gå på presentationen också. Sen är det ju skatekurs med Sten ikväll. Här inne. Men nu löste SCD åt mig och var försenade så då hann jag helt enkelt inte till Chalmers. Och då är jag här istället. Men jag hakar på för Zoom ett tag. Så... tack till något. Nu ska jag snurra på här. Ett tag till. Jag är tillbaka här igen, i hallen. Skatekurs med Stern då. Upp schemat nu. Vi har 2:45 minuter och kör 20 minuter till typ. Så det gnetas på här. Härligt! Bra! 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 Snyggt! Jättebra! Jättebra! Grymt! Härligt! Kanonbra! Okej! Okay. Dag 2 i Göteborg. Fantastiskt höstväder här. Det är 9-10 grader just nu. Solen skiner. Nacken är bara att det är rätt lövigt så att säga. Så vi ser hur jag ska lösa det sen, jag ska ner här. Men... åkte i alla fall skidor morse igen, skidom. Nu tar klasset och klasset lite runt. Hade tänkt att köra intervaller nu men... ja, för trött för det, jag sparar till imorgon istället. Jag tycker om det på det sättet. Jag vet inte staka imorgon egentligen långt ut, men jag känner att jag ska göra klasskontroller. Det är viktigt för mig just nu. Jag satsar på det istället. Men nu ska jag åka klasset här. Det är en tur runt Gunnebo i tanken. Vi kör på. Sen så ska jag middag för lillebror nu då, som tog examen här igår. Så jag ska inte bara upp och duscha. Sen drar vi ganska fort. Klockan 18 ska vara nere på stan. Så det blir kul. Trevlig tills torsdag menar jag, såklart. Tack för mig på den och så går vi vidare i veckan.
Var det måndag? Jag åker upp motvind här nu. På vägen mellan Göteborg och Lindome. Precis att se Kållered. Jag hoppas det rör sig in den här. Men jag är inte helt säker. Vi får se. I alla fall så tänkte jag att det gör lite vlogg TV den här morgonen också. Lägger in den här veckan. Hur det är filmat i helgen. För oss. Vi vilade, jag vilade. Fick avbryta intervallerna i fredags. Det var inte alls bra, så det blev ett kort pass, ett drag och fick ge TK-backen. Kom upp, hem, vilade, sen sprang lite skog med Sara sen på kvällen. Sen har jag inte bara vilat hela helgen. Lite säkert, det har varit välbehövligt. Nu känns det lite bättre. Jag ska inte köra igen, men nu här. Staka en tur, kommer det ta en 3 timmar typ. Sen ta rundan över Lindome, Gildan och sen upp igen. Den som jag bommade här när jag var nere senaste gången. Och lite revansch. Sen så tar vi runt den här. Sen försvinner vi. Ja, där har jag tagit oss en bit i alla fall. Ja, helt okej. Okay. Har ganska nyss passerat punkten där jag fick bryta förra gången. Eller vända till Billa kyrka där mamma kunde möta upp sen. Men det är en månad sedan nu typ, tror jag. Men nu går det bättre, inget problem. Vädret är underbart, rent sagt. Värdigt en höstdag som denna. Ett tag till. Och den halvdryk, den 40. Ska göra den 20 till, tills vi är färdiga med det här. Måndag kväll då, och det är dags att stänga den här filmen. Sitter på, eller står på Dogger nu. På väg mot Östersund. Vi är någonstans mitt ute på Yrkjan här. Har passerat Hallsberg i alla fall. Tuffa så, sagt att ligga på uppåt här. Kommer till Östersund vid 10:07 i morgonbitti. Väldigt fin rulltur idag då, i alla fall. Och kusten levererade faktiskt. Perfekt med en 5-6 plusgrader, något sånt. Kanonväder och inte alls för mycket vind. Så det var en fin avslutning på just bortvistelsen. Nu är det upp och skidor. Min är 2 veckor kvar till premiären nu. Och ja, trots lite nedtur här i fredags så hoppas jag ändå på att det är på gång att ha någon typ av grundform nu efter några veckors kontinuerlig träning. Så jag siktar på det. Nu tänkte jag tacka för mig. Tack för den här veckan. Och så ja, ta mina tag nästa vecka. Ha det.